inom 10 år sedan då räknat många återväxten på eventuella hybridmotor preskriberat. Jag har försökt motbevisa berättelser om hur han får tag med den, men som tingsrätten också skriver så är det svårt att bevisa. Även om man kan bevisa att han inte talar sanning så får jag ändå fråga när du har då befattning med den om det inte är så som han säger. Jag har hittat till en nyckel till dem och sagt att han får tag i vinsten på laglig väg. Det är ett uppskattat värde av 4 miljoner kronor. Sverigedemokraten Stefan Jakobsson döms till villkorlig dom och skadestånd för att han åkt taxi på skattebetalarnas bekostnad för att parkera P4 Sörmland. Han åtalades för bedrägeri efter att Aftonbladet avslöjat att han använt riksdagens taxitjänst för vad åklagaren anser varit privata resor. Stefan Jakobsson nekar till brott och hävdar att resorna har gjorts i tjänsten, bland annat för att knyta kontakter. Han lämnade riksdagen före valet och är numera tjänsteman på SDs partikansli. SDs presschef säger att man i grunden ska titta på beslutet och föra fortsatta samtal internt. Flygbolaget SAS gjorde en förlust på närmare 1,1 miljarder kronor före skatt under perioden november till januari. Det första kvartalet i bolagets brutna räkenskapsår. Det är drygt en halv miljard större än samma period ett år tidigare. SAS VD Rickard Gustafsson säger att det svaga resultatet beror på två saker. Det ena är ju den svaga växelkursutvecklingen som har sett, inte minst den svenska kronan gentemot dollarn som gör ett stort bolag. Och det andra det är att vi för i år nu behöver till en ny redovisningsstandard för IFRS 16 som också var en resultatförfärd. Så ingen matchpåverkan eller kassaflödespåverkan, men resultatet. Perioden november till och med januari var ingen höjdare för flygbolaget SAS. Förlusten ökade med drygt en halv miljard jämfört med samma period året innan. SAS VD Rickard Gustafsson ser ändå några ljusglimtar i flygbolagsrapporten. Rent kommersiellt så går det faktiskt väldigt, väldigt bra. Vi har fler passagerare, vi tar marknadsandelar, vi höjer våra intäkter. Flygbranschorganisationen IATA har varnat för coronaviruset som kostar branschen cirka 90 miljarder kronor globalt. Även SAS flaggar för viruset. Men vi var fortfarande inne i våra låtsäsong och sabinsäsongen så är det här fortfarande hanterbart. Konkurrenterna har coronavirusutbrottet bett till sparåtgärder. Tyska Lufthansa fryser på med nyanställningar och Thai Airways sänker lönerna för flera höga chefer. Men hos SAS kommer det i nuläget inte att påverka personalstyrkan, säger Nika Gustafsson. Som det ser ut just nu så har inga sådana förklaringar på det. Första gången siffrorna pekar uppåt efter flyktingvågen 2015. Det är fortfarande den största gruppen av asylsökande i Europa. Afghanerna är nästan lika många och under förra året kom en fler tidigare. Men den största ökningen hänger ihop med utvecklingen i Venezuela. Förra året var de dubbelt så många som året innan. Drygt 714 000 asylansökare lämnades in i EUs medlemsländer, Norge och Schweiz under förra året, uppger EUs asylkontor i ASO. Det är hälften av de som kom under den så kallade flyktingkrisen 2015, men en ökning igen efter åren 2016, 17, 18 och siffrorna sjönk. Jag konstaterar i sin rapport för 2019 att det är inte nya båtar över Medelhavet som ska passera, utan det är venezuelaner, colombianer och centralamerikaner som kan resa in i EU utan visum som hoppar av och söker asyl på plats. Att president Trump har sett till USAs gräns söderut och försvårat för personer från våldsländer som El Salvador och Honduras och Guatemala passivt i USA sätter spår i Europa. Söker sig nog till den, särskilt i Spanien, men också Frankrike, Belgien och även Tyskland. Lasso skriver att ungefär en tredjedel av asylsökande godkänns, praktiskt taget alla från Syrien. Chansen för andra nationaliteter skiftar. Lasso är migrationskorrespondent. Idag tillsätts regeringen eller utredningen. Det är en smakit förbi för klassrummen.
i uppdraget ingår också att lämna förslag till lagändringar. Förslag på hur bestämmelserna om mobilförbud och avstängningar ska utformas ska det ha lagts fram förra året. Domstolsverket ut över 1,6 miljarder kronor i ersättning till advokater som företräder misstänkta brottslingar. Den ökningen är 20% eller 1,5 miljard kronor sedan 2015. Med siffror som pekar över har vi ut visat att det varierar mycket mellan tingsrätterna. Det är tro på att ni är nästan 60% på 5 år. Tackar vi för. Informationen står på gästerna.
Okay.